Du har glasögon på mig så jag inte såg det. Jag sträckte mig. Tänk om det satt och stod någon igen. Ja, jag vet inte. Jag tänkte det. Men det måste ju gå. Jag ska kolla. Jag hamnar här nere nu. Shit, håller det här? Va? Nej, jag explorar lite. Vad är det i den här egentligen? Du börjar med sådana här parkour. Parkour? Ja, eller hur? Hola, broder. Hola. Hola. Summera vår fina resa vi har gjort lite snabbt. Landvetter, Malaga, Elvira, Marbella, Elvira, Malaga, Göteborg. Nej, men det har varit bra. Det har varit en jättebra resa. Det har varit väldigt mycket jobb. Mer än vad jag tänkte. Men... Så blir det man åker iväg då. Man får jobba mer än man tänker. Och vi har kommit på en massa nya bra saker. Så att, en väldigt, väldigt bra vecka helt enkelt. Och jag är väldigt tacksam att jag har kämpat mig tillbaka efter min olycka på 6 månader sedan. Jag har gjort det själv. Med stöd av givetvis min familj och vänner närmaste. Jag står där. Går nere. Jag har varit nere i Göteborg mer eller mindre varannan vecka. Så jag kom från sjukhuset. Och jag har varit skittrött, mått skitdåligt. Jag har inte orkat spela in, jag har inte göra någonting. Men han har varit här hela tiden. Han som håller kameran. Så att... ja, men jag är tacksam att vi har skett fram resan från början av maj till slutet av maj. För jag är i mycket, mycket bättre tillstånd nu. Både fysiskt och mentalt. Faktiskt imponerad. Jag har inte sovit mer än runt 5 timmar per natt. Jag har varit uppe runt 4-5 och jobbat och... jävla tempo helt enkelt. Mycket promenader. Så att det känns som en väldigt, väldigt ljus framtid. Och det vi ska göra en ljus. Det kommer bli mycket jobb. Jag har egentligen inte satsat riktigt, riktigt hårt på någonting efter min karriär. Men nu känner jag, nu har jag tagit beslut att jag kommer satsa hårt på mitt jobb. Och på de projekten jag har. Och när jag satsar hårt på någonting då kommer jag till världsnivå. Så att vi får se vad det här slutar. Eller slippa gör det aldrig, men vart det bär hem. Detta år känns som att det kommer bli en väldigt spännande sommar, väldigt spännande höst. Och, ja, väldigt, väldigt bra. Så att Spanien, Marbella, Elvira. Skitbra. Cool. Coronaspottar. Good.
trycker jag på hissen att den ska röra sig också. Har du inte gjort det? Nej, jag står helt still. Nej, det var ingen så glad här. Vi tar en våning till och kollar läget där bara. Ah! Du tog jag glasögon på mig så jag såg det. Jag sträckte mig. Tänk om det stod någon igen. Ja, jag vet det. Jag tänkte det. Jag tänkte faktiskt på det innan jag skrek. Så att jag tänkte att det skulle bli jävligt kul. Han är död för fan. Det är en apokalyps det här. Sextusen var. Det gäller att utnyttja hela registret. Vad gör du? Ja, jag tar power. Power nu. Vad är det viktigaste för gym och träning? Att man har balans. Att man äter mycket choklad, mycket donuts, mycket kakor, mycket glass, mycket sötsaker. Varje kväll, 7 dagar i veckan. För att kompensera de andra 14 timmarna som du sköter dig. Det är tipset. Hej. Jävlar, vad ekade! Ja, det hoppar av karottsbrann.